Nu tänkte vi oss ju en tidig avfärd här för att det har varit så himla varmt de senaste dagarna. Klockan är 6:30 på morgonen. Ja, då kommer vi ut och nu regnar det och Oskar nassar in i bänken. Tidigt då i ösregn och åska. Glenn älskar regn. Eller? Ja, det var ingen vidare start på den här dagen. Nu har vi åkt i över 2, snart 3 veckor och klagat på värmen. Men idag vände det. Idag blev det ösregn istället. Och åska så till den milda grad att vi vågar inte fortsätta. Så därför så blev det en paus på macken ni såg här innan. Men nu har det lättat lite grann. Alltså, nu fortsätter vi mot de passerna jag hade rekat. Malojo och Julierpass. Riktigt kul pass det här, Malojo. Lite synd bara att det är blött så man inte vågar ha den farten man skulle vilja.
Då är vi på väg upp mot Julier Pass. Ser ut som vi kan köra upp i molnen här, så vi får se hur det blir när vi kommer upp. Jag hoppas att det lättar lite grann så att man kan få lite vyer. För det ska vara fantastiskt fint här också. Men vi ser när vi kommer upp. Kolla på detta då. Vi hade tur. Det lättade på denna sidan så vi kan se alla vyer här. Det fantastiska med att åka så långt som vi gör, det är ju att man får se så mycket olika sorters natur. Jämför det här med avsnitten där vi var i Makedonien och där, det är något helt annat. Men jag brukar säga att det är svårt att välja. Hade man valt mellan jordgubbssylt och hallonsylt så skulle inte jag vilja välja den ena. Det är gött att kunna byta på det ibland och det får man verkligen göra när man åker så här långt. Ja, vad säger ni? Julier Pass var inte så tokigt det heller, va? Synd bara att det är blött på vägen. Så att man inte kan ligga på lite mer. Men det är roligt ändå. Men full packning och på väg hem, så är det synd om det skulle hända något nu. Spåren som vi har gjort i ett program som heter kurviger.de har nu tagit oss till andra sidan dalgången där det var mindre och krokigare vägar. Så får vi se hur det här blir, men det ser riktigt bra ut till en början i alla fall. Och på navigatorn ser det lite roligare ut än den vägen vi precis var på, väg 3. Den här vägen har egentligen inget vägnummer så, utan det är bara
adress på vägen liksom. Så, men ortsnamnen som vi passerar kan man ju söka vägen på. Ja, det var en kul omväg på lite mindre vägar. Nu är vi tillbaks på väg 3 igen då. Men det var ju mysigt uppe bland de byarna där på andra sidan dalgången. Bra gjort, kurvier. Jävligt regnig start. Så spricker solen igenom och vi kan käka den frukosten vi skulle käkat på Malojo pass. Men det sket sig. Nu börjar vi torka upp. Så nu blir det här istället. Det är väl helt okej frukostmiljö också. Tycker jag. Det blir jättefint. Nu blir det god frukost.
Nu blir det tätt mellan landsgränserna en stund här. Liechtenstein, Schweiz och Österrike. Det är inte så det är väldigt långa avstånd emellan. Då var vi framme vid nattens boende. Det här har nog varit den blötaste dagen på hela resan. Men nu är vi framme i alla fall. Tuff dag, många mil. Han stannade på hotell Gasthof Becher. Hoppas de har någon bra mat här också. Restaurangen är öppen i alla fall, vet vi. Så att checka in nu. Få på sig torrare kläder, en dusch och så lite käk på det. Så laddar vi för morgondagen sen och vidare upp genom Tyskland.